Resan till och från fjällen i år, den är i samarbete med Landrins bil. Och det är vi sjukt tacksamma för. Kör vi, gubbar! Går det bra? Eller går det som vanligt? De frågar fast de redan vet svaret. Fan, jag slut på snus och inte råd att tanka nu. Går det bra? Eller går det som vanligt? De frågar fast de redan vet svaret. Fan, det är jämna plågor nu och vädret ser inte så bra ut. Jag har körförbud på forten, kan inte lämna gården. Får åka hackas taxi till dansen, där blev det nej när jag frågar chansen. Det var bättre för ska ni veta, då behövde man aldrig leta. Då man visste vad alla gjorde, det var på jobbet man bodde. Går det bra? Eller går det som vanligt? Där försvinner helikoptern och då var vi på ferie, gutta! Ja, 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 ja! Fan, vad kung, Jonne! Jag skojar. Slår man inte? Oj, kolla vad spegel det blir, vet du! Det här är ju... Du är uppe och kollar till den här förut. Satana, vet du! Jag är inte rädd för det. Jag tycker bara att det är äckligt. Okay. Det är så här, när du tar på mig. Som du gjorde på mig hela jävla natten. Amen, amen. Satan, höll på. Ja, nu har vi landat här uppe på Lillkycklingvattnet. Påskaftan idag. Påskaftan. Så nu ska vi hitta lägerplats med löptarpen och se till att lägret är klart. Sen värderar vi om vad vi ska göra. Amen. Men vi börjar med att släppa lägret här. Ja, men då så. Gubbar och gummor, pojkar och flickor och alla däremellan. Packa era väskor för nu drar vi till fjällen. Vi tar vår minimala ultralätta packning och beger oss högt ovan trädtopparna för att få vara oss själva en stund. Vi plockar med bastutältet, tarpen, femstjärniga middagar och ett dryckesförråd som skulle göra en sjöman avundsjuk. Det här, det är vår permission och det här är vår fristad. Hej, gott helvete. Vad händer då? Får vi börja med resan med Simon sin present. Oj, det var så tidigt direkt. Ja. Vi hinner knappt landa. Tanken var att det skulle bli tidigt, men kanske inte så här. Ja. I år har jag gått ifrån skitgrejer som ni gör med förrådet och köpt något som ni verkligen behöver. Oj, oj, oj. Båda pojkarna. Varsågod, han ligger där. Åh, är det här eller? Ja. Och så är det Dr. Pale Ale. Dr. Jones rävpiss. Serveras i välpiss i gömmen. 7-5, fan vad gott. Vill du visa upp en? En starköl producerad av och för doktorer i tjänst. Lasarettet Brewing Company. Ja, oh, fan vad fint att starta bryggeri, Jon. Ja. Nej, men vi vet ju hur det är. Vi kommer att lägga upp något grejer. Hur går det, pojkar? Vi bygger en serveringsbänk här. Ja. Det ska serveras grejer här då, eller? Ja, men så småningom tänker jag i alla fall. Det tror jag väl. Ja. Tänkte vi att då kan vi bygga någonting som vi kan ställa av oss grejerna på. Jag mest på jag för stunden. Jobba kommunalt, eller? För stunden. Var den här till bordet, eller? Ja, den kanske. Semesterpöker. Ja, men vad härligt, då är ju som campet egentligen på plats då. Vi saknar en bastu. Men det var mycket i burken. Ja, det var lite kallt. Minusgrader. Smart, på mer. Vi har ju ett litet knep då att vi... Istället för att ta med oss kylklampar så fryser vi in bira. Men nu tog vi en sån då, och då är det ju... Ja, det är is då, slush. Men de här är säkert bra om 2 dagar ungefär. När de inte är minusgrader. Jag dricker. Så då får man bara vänta ut den här så att den går att dricka då. Men herregud, det var ju inte blott då. Jävla bra present det här. Ja, den enda som inte står i folks garage. Ja, eller ligger slängd på någon sop. Vinkaraffen tog vi upp. En herb. En herb? Kommandor. Herb. Eller om du vill vara internationell. Commander. Herb.
Det här är det billigaste. Det är det billigaste du kan köpa på Finlandsfärjan. Ja. Kom för en herbo, gosse. Och så rom någon herbo. Jag vet inte om man går och dricka. Varför ska du inte det? Det är skinn på. Det är som en boll. Så är det stora till far. En stor herb till en liten far. Som vi sa på 80-talet. Nej, inte tokig herben eller? Nyper han eller? En strut. Herb, herb, herb! Herb, eller herb, är Finlandsfärjans absolut billigaste sprit och kanske samma bränsle som färjorna går på. Oavsett vad vi nu var tankade med så var vi taggade på resans första fiske här i regnpausen. Men då så, lägret är uppe, tarpen är uppe, bastun är uppe. Allting är uppe och klockan är 5:30 kanske? Ja, ungefär. Men vi tänker att vi ska ut och jaga lite fisk innan vi tar och käkar middag. Vi är så jävla sugen på att ta oss ut. Och vi har sett lite vak också. Vi har sett vak. Så några att, ganska bra. Ja, vad vi tror. Ja, du säger att de är svinbra. Men, ja, ja, men de var, några var ganska bra. Återstår att se. Ja, de var ganska bra. Hur är planen då, Jone? Jag säger det, nu är redan nu. Det här kommer bli en konstig film. Jag kommer inte sörra så mycket. Nej, vi ser väl den. Kom på det sen. Ser väl, eller hur? Ja, så att medan vi surrar vidare så går väl Jon och fiskar då. Nej, jag skickar på BGR, eller ja, Fire Tiger heter den här. Fire Tiger, den får jag på. Jonsson har på den här borta. Checka. Tjock och fin alltså. Fan vad fin de var. Inte jättestor då, men. Herregud, vilken pjäs. Så över ryggen är som en liten torped. Satan. Fin fisk alla gånger. Jag får se med henne direkt. Så där får de se ut. Topp. Jonken! Fy fan! Skulle precis byta till en guldskalle, tänkte jag. Jaså? Och så tog han. Ja, den där ser fin ut den. En jättebra fisk. Snyggt. Ja. Det är ofta Jon som tar steg namnet först. En start i alla fall. Det är någon. Härligt! En liten high five eller? Vi tog stegnamn i lag. Ja, bra härligt. Jobbat. Här är baitbox. Riktigt bra jobbat. Kul! Ja, synd att det inte var bra fiskat bara. Det var en it på ribbete, stod och tog fram asken. Ja. Då ska vi se vad vi har. Det är så jävla kul. Så går man bort ute på ödden så hör man bara ja, vet du, här borta. Plocka jonken på start, det var ju svinkul. Så då är de här och då är de på gång också. Trots att det inte vakade så klädde de upp och tog en nattsland då. Så att det är bara att köra. Det verkar vara lite gult som går hem idag faktiskt. Samma size som förra. Ungefär en liten öring. Lite mindre. Tog på bananen. Han gillade bananas. Här får simma hem. Direkt. Så. Återigen som vi brukar säga. Jag sa han var sugen på nummer 12 igen. Oj, den är fin ju. Samma färg. Lite mindre. Ja, vi ser. Det var en fisk det, ja. Det var en fisk. Då ska jag väl göra det jag hade tänkt att göra, ta en öl.
Fan vad härligt med semester. Äntligen. Är det bara hoppas att man stängde tältet. Annars har ni inneboende i natt. Ja, men kippet då. Ända sedan förra resan hade vi drömt om att åka tillbaka hit. Hit upp till 29 graders värme och få ta en öl med polarna i strålande sol. Vi hade drömt om vakande öringar i kristallklara vatten och perfekta dagar under en klarblå himmel. Så här satt vi och tog den där ölen vi drömt om så länge. Det var kanske inte riktigt 29 graders värme och en helt klarblå himmel. Det var klassiskt baitboxväder. Men vad gjorde det? Idag blir det ädelostpasta och så blir det lite beef jerky som smakar lever. Jag hade tänkt att den ska gå av. Är det riktigt bra? Kan du aldrig smaka ädelost eller? Jo, det har jag visst gjort. Men jag kan smaka igen. Alltså! Ska vara som havsvatten. Det var mycket. Ja, det är helt jävla vitt! Kolla för fan! Ska vi ha mer? Det var gott det. Första gången jag äter ädelostpasta. Faktiskt. Inte sista. Men det var jävligt gott och bra med beef jerky i. Ja, men vi är väl ganska mör i kroppen skulle jag säga. Dåligt med sömn i natt. Jetlaggad. Regn ute. Det blir nog tältet. Krypa ner och så kanske vakna lite tidigare. Vad tror du om väder imorgon? Meteorologsankarna. Ja, det är väl sagt att det ska vara så här hela jävla dagen imorgon. Vi får väl se. Nej, men vi kanske går knoppa nu och så... Så tar vi imorgon för vad imorgon är, när vi vaknar helt enkelt, och ser vad det är. Så nu säger vi godnatt. Godnatt! Morgon. Dag ett. Eller ja. Det kom ju igår, men första dagen här. När vi sov första natten. Men som du kanske hörs så när vi kollade oss igår så regnade det. Ja, när vi vaknar så regnar det. Så vi får se lite vad vi hittar på idag. Om det blir en kojdag eller om det... Om det blir lite fiske blir det säkert ändå. Men vi kanske inte står med efter 16 timmar i det här. Nu kör vi igång den här dagen. God morgon Simon! God morgon Jänka! Tjenare Jänka! Tjenare, fan är läget? Det är bra. Sådär. Sådär. God morgon. Kippis. God morgon. God morgon Anton. Hang loose, nu kör vi. Klockan är faktiskt mitt på dagen. Ja, den är lite 12, den är 11. Jag sover riktigt länge idag. 6000 år. Jag sover 6000 år. Vi sover riktigt länge idag. Men det var, jag tror att vi behövde det alltså. Allt. Ja. Det var inga byxor på. Kom hit, det var strumplästen. Fy fan. Jag tror faktiskt att jag måste dela ut ett paket. I samband med detta. Och det är faktiskt det dyraste paketet jag har köpt i den här paketutdelningen vi har haft. Inga stora sömmar, men lite högre. Och det är till Jens Mika Sankar. Och det var på dyrgripen då. Varsågod! Oj, tusen tack!
har du köpt bilar? Har du köpt bilar? 3 kilo. Kolla! Oj, vilken lyx du ser! Jajamän! 1 000 miljoner! Bilar! Det trodde du inte eller? Det trodde jag inte! Tack Andreas! Mm. Hoppas du tycker om bilar. Ja, jag älskar bilar. Otippad. Ja, hyfsat. Jag tyckte ni behövde något som ni kan äta och dricka i år. Ja, men det har vi fått nu. Ja. Kan du bjuda på ett par? Ja, jag kan ta en påse. 3 kilo bilar. Vilken jävla grej. Kan man för en stund ha varit ägare till Sveriges mest välfyllda garage. Regnet fortsatte ösa ner medan vi vevade igång vår första frukost. God väder. Ja. Ja, nu har det varit så här i snart ett dygn. Det är inte så mycket att göra så mycket åt. Vi ska väl trycka i oss lite sen frukost här. Brunch blir det väl. Och så kanske vi ber oss ut. Vi får se lite. Om vi tar en liten förmiddagsur. Och sen går in och käkar lunch och kanske tar det lugnt. Eller om vi ska sitta och chilla lite. Jag är ganska sugen på att plocka fram bindningen faktiskt. Men då när det är lite busväder ute, det är lite kallt och så, då kommer vi, eller ja, det är kanske mest jag då, men binda lite flugor, tänkte vi. Vi har inte sett hur mycket som helst som kläcker, men vi har sett både harkrank och mycket nattsländer. Och nattsländer visste vi att det skulle vara mycket av här, så att vi kanske tar och binda upp några nattsländer. Nu är inte jag någon superhejare på att binda flugor, men det är lite kul sysselsättning när det är så här. Och man kanske inte vill göra så himla mycket annat. Tycker du att det är kul? Binda flugor? Ja, ja det tycker jag. Det är lite pille av det liksom. Sen vart det kanske dumt att köra med svart tråd. Jag kanske ska köra det med grön tråd, men vi kan göra nästa med grön tråd. Så. Men då har vi alltså en Europa 12 här då med lite hjorthår som ben. Snyggt. Det kan väl funka den där? Ja, då hoppas jag. Det blir 20 000 sådana här glopp. Den är fortfarande lite blöt av limmet, men... Fint. Tänkte att det var dags för en liten smakbrytare. Så då blir det en riktig fjällgete, tänkte vi. Ja, så då tar vi fram det som man brukar ha med sig på fjällen då. Kolsyrmaskinen. Strimad fjälljock, så har vi lite Swedish tonic här. Och sånt kanske? Vilken jävla tomteverkstan jag har. Ja, men nu har vi det. Både bindning och borrbord här. 4 eller 6a, ja, en 12a borde räcka. Måste få något svaj, tycker vi kör tills vi är täckat. Lägger mig på golvet, vakten frågar om jag svimmat. Jag tittar han i ögonen och säger jag vill in i har en XC8 och rank, luktar ganska elegant. Oj, oj, oj. Vilken lyx, gubbar, va? Är det rydda? Fy fan vad gött alltså. Det är fan min favoriträtt där. Jag tycker det är lite av en svensk klassiker som inte riktigt har fått stått i skyltfönstret. Stått längst in där. Provhitt. Ta fram biff Rydberg för fan till skyltfönstret. Skärp till er. Kröga dig. Kockar. Och nu har jag sagt mitt. Ja men så där, då har vi suttit i princip hela dagen i vindskydd här. Men nu har regnet lagt sig. Så nu ska vi ut och fiska lite, tänkte vi. Då, vad säger ni? Ja, det ska vi göra. Det blir lite fiske ändå. Ser vi att här har det tagits upp en tält-tipi. Och vi misstänker att det är våra vänner från Sundsvall. Så
Tänk att vi går dit och knackar på lite grann. Kolla om de är hemma och om det är dem då. Hallå, hallå! Ingen hemma? Nej. Då lämnar vi två presenter till dem tills att de kommer hem då. Två baitboxbira. Det är ju bra. Ja men då så. Vi får se om grabbarna hittar dem där när de kommer hem då. Ja, vet du! Ja, nylig fisk vet du! Så jävla gött också vet du! Nylig fisk! Släpper vi hem den? Den här skönheten! Ja, kan jag säga bara! Nej, så jävla kul. De står ju här. Det är ju fan bara att nöta på. Så vi får fler dem. De här kärnorna här uppe är... kan vara helt fantastiska alltså. Prickar man rätt och jävlar är det... då är det mayhem alltså. Men då alltså, tillbaka under tarpen när dagen egentligen började också. Klockan är väl snart 12, men vi känner att det är så jävligt kallt i luften så vi tänder på bastun. Simon, jag tänder den nu. Nu blir det lite bastu. Lite jomalauta på gubbarna. Få lite värme i kroppen. Det blir så jävla bra. Håll i nu. Här blir bra. Men då så, då är jomalauta varm. Så nu ska jag och Simon hoppa in här. Jonsson går nog och lägger sig som det är. Så laddar vi för en ny dag imorgon helt enkelt. Så god natt på er. Ha det. Ny dag, nya möjligheter. Vaknade precis, klockan är fan 10:15. Det är måndag idag. Vi sover som en jävla stockar, vet du. Helvete vad bra vi sover. Man ser så jävla svullen i ansiktet. Man vaknar, man ser ut som en jävla king alltså. Ja. Men idag ska vi ut och fiska. Det är bättre väder idag. Mycket bättre. Det regnar inte. Vinden känns lite lugnare så att... nej, ro på det. Liten röding, pytteliten röding. Den får simma. Första kastet ska han få. Helvete! Oj. Jada! Släpper vi hem den? Härligt! Ja, ha det! Får vi tacka för! Ja! Gratulerar till en bra start på dagen. Tack, jävlar alltså! Det är det här som är det sämsta att gå med dig. Du är för bra på att fiska som att hinna aldrig fiska här. Sluta kantar! Nydlig fisk, vet du! Tusen tack! Gratulerar! Tack! Jaha, det börjar närma sig lunchtid va? Ja, och vi tänkte att vi skulle göra lite langos med öring, men vi har släppt tillbaka alla öringar. Det var ju synd. Får gå och fiska lite till då. Absolut ingen synd, för det finns salami vet du. Ja, det gör det. Så att det står härliga till. Salami, jalapenos, cheddarsås. Oj då. Färsk jalapenos. Mm. Färsk ost. Och nu spricker upp på himlen. Kolla bakom det, lillfarsan. Bra åt helvete. Herregud, det är ju fan bada. Bluebird där uppe. Jo. Där är det fan bluebird. Det är blue sky alltså. Ja, nu hänger det på oss här att vi kan ta en matbit till langosarna. Som... Jonsa ska laga till oss. Så vi får ge ett försök att baka lite i den här kärnan nu. Så att, ja, vi provar. Håller du på att fixa lunch? Ja, precis. Jag tog ut och bara streaking caddy. Jasså? Nej, det var det.
monster av en. Det är en liten smakbrytare kan man säga. Och att vi kan få ut en liten filetsnärk. Snyggt gjort. Tack. Nu är det langos på gång. Langos utan vitlökssås, utan räkor, utan ost. Osten ligger i tält. Ett friterat bröd med sås och lite salami, det kanske inte blir fel heller. Ett friterat bröd med sås och lite salami. Eller farbror Jones fjällangos som den här rätten hade kallats på någon avlägsen matmarknad. Skalad salami, glömdost och nyfångad öring i kombination med friterad pizzadeg och hot jalapeno cheese-sås. Det var faktiskt en riktig hit. Ni som följt oss ett tag vet att vi gärna lägger lite extra tid på matlagningen. Och vi förstår att inte alla släpper med sig grejer för att fritera pizzadeg när man är ute på Karlfjället. Men om ni någon gång gör det, då kan vi varmt rekommendera att ni testar farbror Jones fjällangos. Och med magarna mätta på Jones festivallunch så begav vi oss återigen mot lägret som visade sig bli ett kärt återseende. Jaha, så sitter ni och tagit tillbaka i lägerplats? Ja, vi tänkte reclaima den här. Ja, perfekt. Vill du ha rom, pojkar? Ja, det vill vi ha. Vill du det? Ja. Finns dock friterad fisk på. Alltså, vill ni ha en rom? Ja. Är det så? Finnen var blyga. Vill ha rom? Ja. Ja, det vill vi väl. Det vill vi alltid ha när vi blir bjuden på rom här uppe. Då blir det. Vilken lyx. Rom och lime. Jag tar gärna en liten, är det okej eller? Ja, man får välja. Första som väljer, då vill vi den. Jag tar en stor, ja. Gör du det? Ja, men kul ändå. Ja, skål och tack så mycket. Vi träffade Andreas och Björn här uppe redan 2019 när vi spelade in Gringos på fjället och de snubblade rakt in i vår temakväll. Nu såg vi på samma plats igen 4 år senare och vart återigen bjudna på rom av Andreas. Eller majoren som vi kallade honom. Vi satt oss under tarpen och surrade och skrattade. Den ena historien tokigare än den andra och fiskarna, de blev bara större och större. Vi kan väl säga att vi... Barn, håll för öronen. Vi baitboxade Björn och majoren innan vi drog fram kartorna och bad dem peka ut sina bästa fiskeplatser som de haft här uppe i 20 år. Ett klassiskt knep vi använt genom åren. Ge gubbar snackvatten så ska du se att gubbar minsann snackar. Efter att utan skam i kroppen har lurat av dem sina bästa platser så avslutade vi kvällen med en efterlängtad bastu och bad. Innan vi tryckte i oss hamburgare som nattkäk, som man brukar göra efter en kväll på krogen. För att sedan vinka av våra vänner och krypa till kojs. Ja, men god morgon. Dag 3 här uppe. 4 blir det kanske till och med. Vakna av att det blåser något jävligt. Jag skulle upp här nu på morgonen och då har ju tarpen slitit så den såg och slog. Så att jag säkrar upp den nu. Grabbarna ligger fortfarande och sover. Så vi får se om jag kanske tar koka lite kaffe och se om jag kan väcka dem lite frukost på sängen kanske. Det blir gött det. Jonsas eldskola. Vad i helvete? Det är blöt jävla papp. Blöt papp och tändvätska. Ja, ser du något nytt i lägren nu då? Ja, det är städat. Ordning och reda. Var sak har sin plats i det här lägret. Bra. Burkar där, säger Jens. Sprit, mat. Okej. Okay. Arga tältan. Ja, visst. Ställ lite salt här då. Ska jag alltid stått här? Så där då, ser det väl ganska bra ut? Ja, verkligen. Då är det dags för lite morgonrutiner. Simon brukar göra läsk på morgon. Ja, det blir läsk. Ja, det var Simon! Och för första gången på resan så tittar solen fram. Ja, fy fan, det blåser kallt. Men fan, nu letar man skit också. Ja. Det, solen är framme alltså. Det känns ju helt fantastiskt. Alltså, att vakna till det här, även om vinden är här. Alltså det var efterlängtat. Kanske blir lite solglajer sen, solskyddsfaktor.
Oj, oj, oj. Ja, då fyller jag en sån här liten ask som jag brukar ha i badarna. Så då är en liten mix av både lite nymfer, en liten squirmy, jajamän, lite frubber, lite F-fly, lite olika diverse sländer i olika stadier. Och så lite nattsländer och även en ismo och sen även en mödler. Då har jag täckt in det mesta. Så har jag den här. Klart. Kör vi, gubbar. Så är det ju så här. Att även jag har ju presenter till er, mina grabbar. Och jag tänker att när passar bättre att dela ut det än nu? Och i år så har jag slagit ihop en present gemensamt till er. Kommer man? Så vi kommer ha varannan dag. Vi har fått en hund. Ja, men då är det ju så här då, gubbar. Ni vet ju att jag har ju flyttat till Västjämtland. Jasså! Så då får ni ett litet... ja. Ett litet kit kan man säga. Den här är för övrigt till dig. Ja. Den tog jag på sportfiskemässan. Ja. Swedish Anglers. Och sen har jag satt ihop ett litet överlevnadskit, den första förbandslådan. Ja, till bra. Er då. Ja, jag är gammal doktor. Jag vet ju det, jag vet ju det. Så. Då ska vi se vad det var i första förbandslådan då. Oj då, här var det grejer. Simon och Jone, fisk i harmoni. Med förbandslådan, vänskapen är fri. Strupar vattnas, skratt ekar över sjöns rand. Deras vänskap är starkare än någon fångst i hand. Därför får ni ett första förband. Det kommer inte med. Nej, det har inte plats. Inte dit. Så det vart, ja, nu är det öl från Åre kompaniet då. Ja, eller Åre bryggeri. Och så har vi en baksnus, ettanlös. Jaså. Vi har en Göteborgs rapé. Så har vi ett plåster var. Ett John Silver. Tändare i silver. Jajamän. Den är min. Och så fick jag en låda flugor. Ja, då vill jag båda plåsterna. Nej, då delar vi på flugorna. Ja, men jättebra förbandslåda. Riktigt, riktigt bra. Kanske var det solen. Kanske var det förbandslådan, men mest troligt så var det de nya utpekade platserna på kartan som gav oss välbehövlig energi och nytt hopp. Vi vandrade ut och spanade in våra nya guldgruvor och det tog inte länge innan första fisken satt. Hovmästaren! Hopp ut här, ska jag dra den här till dig. Akta, akta, Jonsson! Vad ska han göra? Slänga sig? Släng det vattnet! Ja, han flyttar lite vatten. Ja, den är ganska fin på riktigt alltså. Oj, oj, mellan stenarna. Innanför, innanför. Jonsson! Hej! Jonsson! Jonsson! Ducka, ducka, ducka! Nu, kom, kom till nu. Ja. Ja då! Jonsson! Nu vi kör innan här, hovan! Jajamän! Jag är inte det, men åkte in där. Fan vad det låter när du är på fisk. Dra åt helvete, du är stressad. Ja! Bättre! Och här var det kebabsås på tapsen då. Jajamän. Nej. Den är ganska fin. Den får vi tacka för. Oj, oj, oj. Riktigt lång och fin. Ha det! Ja, vet du. Fy fan! Tusen tack för hovningen, Jonsson! Då tänkte jag faktiskt ta tillfället i akt att dela ut en liten present till Jens. Oj! Till mig! Som jag tycker passar in i den här stunden kanske till och med. Är det så? Ja. Tusen tack! Varsågod! Ja, vet du! Fet! Ja, James Sankala! Det här är för knät! Fy fan!
Den. Alltså. Ja. Jag skojar inte bort. Nej. Ah, fy fan, tusen tack man. Och fan vad snällt. Ja. Vet du. Fan, det här var ju svinläckert. Time was on knät. James Sankala. Ja, jag vet inte. Tack och skål. Fy fan vad fint alltså. Tusen tack. Ja, det här var en jättefin present igen. James. Det är jag det. Det är du. Är det din farfar på bilden? Nej, jag tror det är jag. Jens i framtiden. Det tyckte jag var kul. Det där uppskattar jag jättemycket. Kan du ha den där när du är ute och fiska liksom? Jag ska fan ha det. Svettig man vart. Ja, det var bra kämpat. Du är rädd när jag skrek. Nej, jag är blöd på ryggen. Jag springer och skickar fram och tillbaka i stenarna. Varför hovar den inte först innan han simmar in i stenarna? Jag skojar. Sen fick du panik. Sen tyckte du det var otäckt när Lina kom. Ja, när Lina går längs ditt bröst så här. Och du står med hoven här borta. Jonsson, Jonsson! Kommer se där i filmen sen att det var allt var under kontroll. Jonsson! Jonsson! Ducka, ducka, ducka! Nu, kom! Allt var såklart under kontroll, utom möjligen mina känslor. Så blir det nästan varje gång jag får fisk. Jag kan liksom inte hjälpa det. Nu var det i alla fall time for some lunch. Och denna vackra dag var det Simon som vevade ihop en kycklinggryta med sparris, chili, bacon och gnocchi. En gryta så god att vi sopade i oss den som giriga barn gör med sitt lördagsgodis. Ja men då så pojkar! Då är det mat. En liten gnocchi-gryta. Oj, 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 vad gott. Med lite sparris, röd chili, bacon och kyckling. Vad gott. Det är presenten som invigs. Jajamän. Kom, baksnut pojk. Ja, då är det ju våran present. Ja. Så nu har faktiskt vinden börjat lägga sig. Solen, när den är framme så värmer den ganska bra. Så att nu har vi lite förhoppning. Vi har faktiskt sett en del vaker utanför också. Så vi kanske ska fiska snart. Ja. Nydlig backhand. Precis som att de giriga barnen får en sockerkick efter att mula i sig sina karamellpåsar så fick även våra gubbkroppar ny energi. Och det var som att fiskarna fått en sockerkick de med, för de var verkligen på hugget medan vi fiskade oss hemåt, mot lägret igen. I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way. Nu sitter vi i base camp. Vi tar ja men våran present när vi fick fjällen av Jens. Och så swimrun-träning gubbar, kom igen, hej hej! Fy fan alltså! 12 augusti smäller det, Uniskär swimrun, be there och be square! Va, hallå? Swimrun, swim and run. Simma och springa. Jättelänge och jättelångt. I öppet hav och över klipphällar. En minst sagt utmanande och krävande sport. Ja, vad ska jag säga? Jag hade råkat anmäla mig en suddig kväll i baren och visste nog helt ärligt inte vad jag hade gett mig in på. Jag skulle ha tränat mycket, mycket mer och köpt minst en storlek större på våtdräkten. För när tävlingen väl gick av stapeln, ja då visade det sig att jag tyckte att det var precis som man tänker sig. Skitjobbigt och skitlångt. Vi bröt efter 4 timmar och då låg vi tok sist.
Men här uppe på fjället, flera veckor innan loppet, ja, då körde jag stenhårt på kanske främst kolhydratladdning. Och jag var övertygad om att vi skulle vinna. Här borta på fjället så är det fan i mig risk för raggmunk. Och risk för raggmunk, det är en blandning mellan raggmunk, potatisbulle, röst i... Vad heter det andra? Oh. Det som du sa i basten. Jag hörde ju. Ja, gnocchi. Nej. Nej. Raggmunk. Råraka. Eller som vi säger i södra Sverige. Har ni någon gång spelat risk för raggmunk? Det är ett spel då man gör raggmunk för första gången uppe på fjället. Man höftar receptet och alla tror att det kommer sluta med att man får äta toast istället. Sällskapsspel har varit ju årets julklapp 2023. Och RFR, det är ett kul spel ni kan spela med hela släkten egentligen. Men när man ser Andreas le så där som han bara gör när han lagar redig husmanskost. Ja, då vet man. Här är ingen risk för någonting. Här blir det raggmunk. Det är vad det är. Och det är risk för raggmunk, men flyger inte. Herregud, vad hela jävla kylboxen med mat. Ja, vi får väl göra en toast då. Herregud. Ja, det får vi fan göra. Man kan inte köra i samma hjulspår år efter år. Nej. Mexikanska magistern. Son. Ja, det är en annan femma. Blanda inte in hans barn. Nej. Magistern, typ. Det var något helt jävligt, det vet du. En, två. Det var sju. Ja, du kan ta sju. Ska jag göra det? Jag syns det är en nydlig tal. Jag munkar. Jag tror jag... Samma här. Samma här. Jag tror jag är förnöjd med två. Jag tror det var samma här. Tur att toast. Snart blir det toast. Och den här rätten den här rätten heter numera risk för toast. Nej, det här var jättegott, Andreas. Alltså det var inte illa. Nej, det var jättegott. Nej, jag håller med. Jag tycker det här var fan gott. Det här var fan risk för raggmunk. Och det är så vi spelar risk för raggmunk. Ja. Men husmanskost är fan det finaste var det jävla landet. Allt bara fallerar det jävla landet, men husmanskosten, den står fan stadigt då. Mm. Stadigt så. God morgon. Idag är det onsdag här uppe på fjället. Det är lite grå mulet väder, det blåser lite. Med lite tur så kan det kanske spricka upp det här då. Vi får se. Men vi börjar med lite frukost. Dagen som såg för dörren skulle visa sig innehålla det mesta. Men för att orka med det hela så behövdes en redig frukost med calzonemackor och rivigt kaffe. Men RFR-kvällen verkade ha satt klona i själen på lillefar och sugit ur all värme ur hans stackars kropp. Här är någon som inte ska frysa i alla fall. Va? Satan, lille pappa. God morgon, far. God morgon. Måste idag. Lite trött kanske. Måste säga. Skulle man kunna säga att man är lite trött kanske. Vad härligt. Fiskade du länge igår eller? Jajamän, vi håller på att fixa ordning här det sista. Innan vi ska ut på en liten dagstripp. Det är inte så varmt. Det blåser. Och är lite så här. Man vill att det ska spricka upp, man tror att det ska spricka upp, men det är inte säkert att det kommer spricka upp. Det kan vara så här eller då. Vi får se. Vi börjar här uppe i alla fall. Smal den här på, vet du. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Vet du vad det är dags för då? Ja, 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 ja. Ja, det där var ju kul det. Se Andreas stå en bit bort här nu längs kanten. Tänker jag smyga dit då.
kika om man kanske ska lägga några kast bort. Han säger att det vakar där borta. Tjena Jonsson! Hur går det för dig? Nej, går det dåligt. Är det så? Det är bara så. Alla kan inte vara bäst på fotboll. Då. Det är väl bara att man fiskar för lite som man är för dålig. Det är väl lite mer än så. Men det var varit en riktigt fin fisk. Är det så? Alltså, en riktigt fin. Var du någonstans? Oh, den. Där har du vakat, där har du vakat, där har du varit en jättefin. Är det så? Det var spännande med ett grön. Mm. Ja. Jag vet inte. Lät en bit bort, va? Når du se? Ja. Spisebygg. Och drit ölv. Jajamän, vi har suttit här en stund nu. Men nu ser vi att det kommer en jävelsk vägg här bakom oss med vad som ser ut att vara ganska mycket regn. Så att vi kanske går lite närmare lägret igen. Det blir nog så. Blir nog så. Vi kanske tar höger varv runt kärnan här. Ja, se om vi hittar någon läge. Ja. Vi provar lite där då. Ja. Jag har bytt ifrån Fire Tiger nu och så går kliva på ett säkert kort. Rödbuken. Nu ska rödbuken få jobba här ute. Här ute på djupet. Hej! Pappa rödbuk ute och kör. Ja, rödbuken. Pappa första kastet med rödbuken. Oj, jävlar. Var det min hårt och den satt bäst i. Den är fin. Fan vad du dansar för så. Det är kilo. Nydlig! Nydlig fisk! Nydlig fisk! Ja. Det var rödbuken som gällde. Det var det, bara ett kast ut. Den där är jävligt fin. Snyggt! Oj, oj, oj! Fan, ge mig femma. Snyggt byt. Tack. Ja, fan. Bytet i rödbuken. Ja! Visa sig direkt. Ja. Tusen hjärtligt. Snyggt byggt, lille far. Snyggt byggt. Fräser kärra. Alltså det är sjukt det där, man tänker sig, ja men det ska inte spela någon roll vad man har för färg på. Ibland tänker man så att, ja fan, är den bara där så högre. Men det blir så jävligt tydligt när man gör ett byte så där man lagt många kast. Och så direkt där det bytet så smäller. Visar ändå att färgerna spelar fan roll alltså. Sen vilken färg som funkar vilken dag, utifrån hur det ljuset är, om det blåser, vad det är för färg på vattnet. Ja men det får man prova sig fram till. Men fan byta. Byta färger tills man hittar det som funkar. Det är sen rödbuken funkar fan jämten. Ja, rödbuken, den funkar fan jämten. Och någonting mer vi ser jämt, ja det är skräp efter folk. Visst är det sjukt ändå, att trots att vi är långt bort av mobiltäckning, på platser där inte många människor har satt sin fot, så ska man ändå alltid behöva hitta bevis på att folk med, ja, ska vi säga välstädat på vinden, har varit på. Total idioti om du frågar oss. Hur kan man inte orka bära med sig en tom, ihoptrampad burk med sig ner från fjället? Har man packat så dåligt att man måste jaga inkagram i packningen på vägen ner? Ja, då skulle man inte ens gått upp hit från första början. Vi ska inte lämna annat än fotspår och vi ska inte ta annat än minnen. Bär hit, bär hem. Alltid.
Jajamän, så där då. Då är Jens ankarna tillbaka i lägret. Jajamän, så där då. Då är vi tillbaka i lägret. Vi har haft en förmiddag som har bjudit på stora fiskar får man väl säga. Det får vi ändå säga att det bjöds på. Fan, bästa fisk vi har haft. På sånt här hela ställe. Fucking liv. Nej, men bästa på något sånt här ställe någon gång tror jag. Ja, det var riktigt bra. Det var bra. Otroligt gott sällskap. Ja, det gjorde du. Ja, så är det själv. Ja, tack för sällskapet. Tack för sällskapet. Men då ska väl vi ta och knacka igång lite lunch då. Ja, det behövs verkligen nu. Men vi kör väl lite norrländskt tema nu då, både ja, på lunch och middag och kvällen överlag. Jajamän. Vi är det Norrlands afton eller Norrlands eftermiddag, jag vet inte. Men det blir i alla fall palt till lunch. Oh. Då tycker jag att vi tar oss varsin norrländsk hjortronöl från fjällbryggarna. Tackar, jag behöver inte titta på. Nej. Inte på gubbärsle heller. Fan vad gött alltså. Det var palt och det var fläsk, badandes i smör och toppat med lingon blockade under svordomar och myggbitna ryggar. Tillagade över sprakande björkved och på stål från våra svenska gruvor. Servera det med en kallhjortronöl så... Välkommen till Norrland. Denna vidunderligt enkla men goda rätt, det är norrländsk husmanskost så det viner i husknuten. Ja, det är gott det här alltså. Enkelt. Gott. Och koma. Jo, men det var väl... Det var gott. Mm. Smakar raggmunk. Blir dock kränkt när du tycker att det här var godare. Fy fan, här ska det jobbas fram raggmunkrecept som du aldrig mer kan dela där. Det är jävla sopa. Kan inte du bli bäst i Sverige på raggmunk? Jo. Ge mig en vecka så. Vem tror jag är etta idag då? Mm. Ja, men då så pojkar. Då blir det lite drinkafton här. Med Norrlands tema. Dels så har vi lite vodka. Vi har banan. Vi har melon. Vi har lite kiwi. Och vi har citron. Om man häller i drinken och de säger den blir god. Men du, nu ser det ut som att det kommer folk här borta. Gör det. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Vi var i Stockholm i en vecka, skulle ta en bläcka. Vi köpte samma t-shirt och trodde vi var fräcka. Vi googlade på spybar, vi hade ju fått bidrag. Tänkte det var kul att få bli hullo i en ny stad. Men när vi skulle in, fråga vakten om någon lista. Jag fattar ingenting, det är nog något som jag missat. Jag väntar tills han tittar bort, sen sprang jag in till baren. Tipsa om en drink och jag svarar att jag tar den. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Sista gången vi får. De blandar frukt och sprit med flit. Fan hittar jag ens hit. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Det enda som vi bryr oss i. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Sjukt ändå att Aftonbladet inte tog att det var visum med hoja. Skål och gubbar! Skål! Kippis, Jonathan! Kippis! Kippis! Rakor, världens bästa frukt! Det som är bra är att det aldrig slut. Köp hem en sån här så testar ni och slut på den.
Först den vinner fan en bomben om de lyckas sluta på sådana här. Äntligen hade det blivit dags för den årliga temaenliga middagen. Och vad är mer Norrland än hoja och renskav? Renskav i pitabröd med Sveriges bästa frukt, rödkål, lingon, chili och fetaostkräm. Sådär. Du må ha lite tyttebär på. Gott med lingon. Sovas med lingon, gurka, tomat, chili. Ja. Rödkål. Ja, och hoja fick en ny brorsa. Balaklava-mannen från Finland. Så där satt vi i kvällssolen och njöt efter middagen. Vi snurrade ihop ett kåpsläp med en bakaxel i foam och marknadens vassaste chassi. För vi kunde inte motstå frestelsen att ge oss ut på lite kvällsfiske. Så där då. Den här flugan har säkert ett namn, men jag kallar den för Klinkhammer. Jajamän, jajamän. Norrlands afton får ett litet break. Vi ska ut och fiska, tänkte vi. För det har lagt sig helt spegel här för första gången sedan vi kom. Så det är väl det som gäller nu då. Oj, oj. Mycket myggar. Det är någonting vi ständigt blir påmind om när vi är ute. Och det vi får absolut mest frågor om. Hur klarar ni myggen? Svaret blir alltid detsamma. Om mygg och knott och svea är priset vi får betala för att vara här uppe och ha det så här bra, då är det värt varenda litet bett. Okej, då är det tävling. Ja. Då skriker man när man tycker vad man tycker. Ni ska få se vad som är bäst. Mm. Vi börjar med ettan då. Tvåan. Bu! Trean. Ja! Följ med oss, vi ska på skogsrätt. Riktig Norrlandsafton utan ett ordentligt skogsrave. Ingen skog i sikte, men vem behöver träd när man har stjärnorna som tak och fjällets vind som danspartner? Torsdag, sista heldagen här uppe för oss. Visst. Igår var Norrlandsafton. Igår Norrlandsafton. Idag är det inte det. Nej, idag är det en vanlig dag. En vanlig fiskedag. Torsdag. Idag är torsdag, jajamän. Diskodag. Är det diskodag? Jajamök. Gött att höra. Nej, så vi ska väl gå ner och göra en liten svampmackefrukost kanske. Ja, ah, nu blir det fan, nu är det ordentligt. Nu är det frukost på riktigt. Ja, tungligt. Fått nya grannar då. Ja just det. Ja, fick det. Jag hoppas fan i mig att det är Micke Persbrandt eller Lars Månsson.
Mm, är det någon av dem? Oj, jävlar, blir det drag. Ja, vi får se. Ja. Men också väldigt otippat att de har E-type. Ja, själv, fast ändå inte. Själv i vikingadräkt. Ja, vi ser. Nu blir frukost. Löklåda? Ja, absolut. Har du med dig en äkta löklåda? Ja, fan så häckligt. Det är en dag i matet. Ja, där. Idag ska vi äta. Det har vi typ inte gjort tidigare i veckan, känns som. Bara vakna med koma. Det som är bra är att vi kör en god frukost, äcklig lunch och så god middag. Mycket svamp idag, förutom i din rätt. Ja. Mexikanska magisterns son. Vaknar du en söndag och är lite, ja, trött som man säger, då är det här du ska stoppa i dig. Rejäla kantarellmackor med parmesanmajo, silverlök, lufttorkad skinka och lite krasse. Bättre medicin mot, ja, trötthet hittar du faktiskt inte. Så där då. Då är det frukost med svampmackan. Nu jävlar kör vi. Betyg? Gott på riktigt. Jävligt gott på riktigt. Visst var det gott? När stoppar jag min ryggsäck, kunskapsryggsäcken. Mm. Kunskap är inte, tvungen att bära. Skrivs det historia? Jag orkar äta två mackor. Nej, då är jag klar. Tar jag alltid en och en halv, oavsett vad det är. Ja. Mm. Klar. För rysningar. Ja, mackan. Jag menar att du skriver historia här. Ja. Bra betyg på mackan då. Tack för lunchen. Frukost. Det blir ett glas vatten. Jonsson är på förbereder. Packa med lunchen ut idag. Lite mexikanskt tema. Så då tänker vi att vi går bort till Bonanza-klippan. Där var det jävligt bra fiske i Gringos på fjället. För det är ungefär lite samma väder nu som då. Kanske lite annat, men ganska lite. Så vi misstänker att det är åska som vi har här bakom oss. Så vi packar med regnkläder också. Det ska man alltid göra, för att det vänder fort här upp. Det gör det. Men vi tar väl och knata ganska omgående då? Ja. Kör vi på, ba! Kör vi på, ba! Hallå! Vad fan? Yes. Det går att se om man har fått bryt, sa vi. Det fick man. Tände till direkt. Ja, hej! Kom ihåg att smila. Och idag log vädergudarna mot oss. Vi fick de där 29 graderna, klarblå himmel och kristallklara vatten som vi drömt om hela vintern. Vinden märktes knappt. Fiskarna var både många och hungriga. Där det var både öringar och rödingar som vi hade upp till en tidig torsdagstango. Ja, borta över var det jäkla bort. Bra fighter den ändå. Ja, så den röjen. Jarrå! Kör den lite. Oj! Snyggt! Låg femma. Fick en svinstor regndroppe på. Nej. Ja, man hör den dimpa ner. Nu börjar infernot i alla fall. Nu blir det fan krigsutrustning på. Åh, oh, perfekt. Oh. Du har lite marinad i väskan eller? Nej, jag tömde ut det mesta. Innan jag gick faktiskt. Ja, nu kom det. Stygg vädre.
Det som är lite häftigt på när man är på kalfjäll då. Att det kan gå så blir det svinvarmt som i morse. Mm. Sen nu vart det fan 4 grader kallare på 1 minut. Aj. Ja, det gör ont va? Nu är det fan steking och feeling på det här regnet. Nu har vi riktigt hårda droppar här på pojkarna. Inte ja, jättehärligt väder. De får riktigt smäll. Ja. Det är som att slå ner en jävla spik i skallen på. Nej, så jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi sammanstrålar med Jens här och så tar vi ett beslut av om vad vi ska göra. Oj, oj. Var det kallt i tischa? Men det kommer så jävla stora droppar. Jajamän. Nu går den där borta. Ja, hoja! Ja. Jag har ringt in hoja. Simon. Vad tycker du då? Ska vi gå dit då? Vi går till Soldalen. Jag måste ta bilder, vet du. Vet du vad nydelig och så. Ska vi till damen hemma? Ta bilder på mig? Nej. Bara flytta lite. Men risken är väl att det är det som kommer, va? Jajamän. Risk för ruggregn. Nej, jag tycker vi går till läger. Ja. Men ni är två, så ni har också en åsikt. Så tycker vi kan ha majoritet beroende på vad vi tycker. Tycker ni på något annat, då blir det. Ja, men jag tar din sida där. Jag respekterar regeringen. Det är väl lika gå till läger. Ja, jag lägger ner min röst, ja. Kom, vi skyndas, får vi sörra med honom. Ja. Även om det ser ut som att vi går jättesakta här, så är det bara på film. I verkligheten så gick vi faktiskt lite snabbare. Tillbaka till lägret för att byta om till torra kläder och fylla magarna med lunch. Sitter vi här och väntar på att Jonsson ska laga mexikansk magisterns son. Och medan han gör det sitter jag och Simon som publik här när Jonsson försöker kasta avokadoskalen i elden. Bra. Det är inga problem. Litet knep att ta sig upp. Mycket gubbstön nu då. No hands. Sådär då, då var det uppdukat och klart. Idag blir det korv med bröd, även kallad mexikanska magisterns son. Mm. Idag blir taco-marinerad salamikorv. Det är inlagd gurka. Silverlök från frukost, romansallad, sån här, rödkål, ost, styrad rödlök, guacamole, blandsallad från igår, rester, chips, bröd, korv, svamp. Varsågod. Tack. Mer ost, mer. Du får inte ta någon mer lök eller? Mer. Fjälltacos. Mm. Det som höjer betyg är väl att det funkade att tacos på salami. Och salami klarar sig 1000 år. Jajamän! Då är mexikanska magisterns son i kaggarna. Så det blir en superfin kväll alltså. Så vi gör så att vi ber oss ut på lite kvällsfiske nu. Med magarna fyllda av den mexikanska magisterns son så begav vi oss ut på det sista kvällsfisket för den här resan. Simon och Jonsa gick tillbaka till där de hade haft så bra fiske under dagen, men jag vandrade vidare. Alla har väl någon gång i barndomen förtrollats av skrönan om att det vid regnbågens slut finns en skatt. Många av skrönorna man hör som barn är ju just skrönor, men just denna gång, ja då stämde det. Jodå, jag lite. Säger lite så här, för att jag är skyldig er varsin liten ja, kan jag säga.
Asså, det vart det ja. Vart succé det. Asså, det. Jävlar i helvete. Fy fan, vet du. Efter långt slit så satt den där. Vilken fisk dessutom. Så där då. Ja. Yes. Nej, det där behövdes. Jävlar, jag bara tappa fisk. Av de större som har smält på. Vad det har känts som. Men nu satt han hela vägen in i hoven. Jag bara skrek när han gled in, vet du. Så jävla barn. Nej, fy fan alltså. Nej, det där var bra. Härligt. Det där behövdes. Nu lossnar det. Nu kör vi. Nu är det bonanza. Och nu blev det faktiskt bonanza. Det var som att rödugarna visste att det var våra sista timmar här uppe för denna gång. För de var på hugget i kvällssolen och fjällen visade sig från sin allra bästa sida. Och som körsbäret på hela fjälltårtan så träffade vi på dem som landat under morgonen och delade kvällen med dem. Jonsa gav bort sina turflugor och vi försökte ge dem lite tips vi hade samlat på oss under veckan. Tänk vad fint det är ändå, att även på de mest avlägsna platserna ska man hitta vänner och likasinnade. Några dagar per år där vi får vara oss själva. Här uppe på fjället där vardagsstressen blir ett eko i bakgrunden och vi får vara bara här och bara nu. Vi räknar inga sekunder och vi räknar inga minuter. I en värld som aldrig står stilla så är det här vår fristad. Kärnan i vår baitbox-filosofi är enkel. De bästa upplevelserna, de hittar vi här ute i vildmarken. Det handlar inte om stora fiskar eller perfekta dagar. Det handlar om att vara här och nu. Om att leva i stunden och skapa minnen tillsammans.